heter Martin Bäck. Vi kommer från polisen. Såg du den som sköt? Jag vet inte, jag såg honom knappt. Jag kunde hålla på mig som rövarhustru. Nu är du rövarenkel, nu funkar det inte längre. Sammantaget kan man säga att hon har blivit påkörd i hög fart. Skrosskadorna på underben och bäcken tyder på det. Varför betalar du inte för? Du ska få pengar! Vill du kunna beskriva er relation? Vad är det som har hänt? Allt pekar emot den här Peltonen. Vi tror inte att han är ensam. Gå igenom det här som en familj. Man vänjer sig aldrig. Nej.